tillväxt också när Luleå spelarna anländer. Är alldeles fullt skulle jag påstå på Luleå klackens positioner. Och de har ju rest buss ganska länge för att komma hit. Det var det ett bättre alternativ just idag i och för sig. Eftersom de var här i god tid före match. Nu sjunger publiken upp sig här. Yeah.